Det är väldigt viktigt att se till att ha en liten safe place, som man säger, som man känner sig trygg på. Och det är också väldigt viktigt att kunna lära känna sig själv, tror jag. Att veta vad man själv mår bra av. Vad man kan göra, liksom, saker som kan hjälpa när man faktiskt mår dåligt. Så länge man har gjort sitt bästa så kan man ju försöka använda det för att lite lugna stressen lite. Och all ångest. Sen är det ju även många som inte förstår det och är väldigt stämplade på det. Och, nej, det där är bara påhitt. Alltså det kan ju påverka en person väldigt, väldigt mycket. När man är uttråkad, då drar man fram mobilen. Mm. Och samma sak som när man äter onyttigt, så man blir uttråkad direkt efter man har använt TikTok. Inte så glad heller kanske. Nej, precis. Nej. På vilket sätt tycker ni att man ska ta vara på tiden? Nej, men jag tror bara man fattar inte hur liksom, roligt man hade det i de här yngre åren förrän man kom upp med nian och bara, aha. Ta vara på tiden, som vi brukar säga, så njut av att vara barn. Ja.